när man säger den har jäst så menar folk att det är något dåligt. För mig är det, ja, det har den. Det är jättebra. Jag tror det är att folk har blivit så itutade under så många år också att det här med levande processer, jäsning, mögel, jästsvampar, bakterier, att det är något dåligt. Och jag vill liksom ta tillbaka det goda i de här mikroorganismerna. Dessutom så är det ju så vansinnigt nyttigt. Forskningen idag visar ju att vi behöver få i oss mer mikroorganismer. Fermentering är ett jättebra sätt att verkligen vara i maten, både rent med händerna och sen faktiskt få följa en process där det händer saker. Det bubblar, det doftar, det bildas olika ämnen.